God kväll allihopa och varmt välkomna till Partaj. Ja, jag vet att jag har varit med i många tv-program de senaste åren och att folk ser mig lite grann som svensk tvs svar på herpes. Men det där tycker jag är lite överspelat faktiskt. Jag menar, det finns ju så mycket annat i rutan än lilla mig. Vi kan ta och flippa runt lite och se vad som är på de andra tv-kanalerna just nu. Och där hade vi ännu en halvtimme andrahandssorterad situationskomedi på svensk tvs grabbigaste kanal, TV6. Det är jag, Rickard Olsson, som vikarierar för sexankillen. Så här följer bara ett par coola ord som borde kittla målgruppen rätt i ljumsken. Skateboard, tuttar, Star Wars, Takida. Så är ni alltså beredda att låta Beatrice ta över hela eran ekonomi hela den här månaden bara för en chans att vara med i TV? Ja, jajamän. Då har vi 46 000 kronor i kontanter här som du ska ansvara för. Är du beredd? Ja. Då kör vi. Från och med nu. Nej. Sa hon cocaine och champagne? Och bitches. Ja, just det. Så där ja, nu är den klar. Min alldeles egna lilla fritzelgömma nere i källaren. Ljudisolerat och med en lönngång kamouflerad av en falsk kakelugn. Efter pausen ska Lulu Carter inreda gömman med såna här dvärgkaktusar. Då klarar sig utan vatten i flera månader. Precis som dina stundande off. Candy Crush, Bros Before Hoes, Motocross, Xbox 360. Rickard, ja. Kan inte du bara hjälpa mig? Bort gläntan där. Nej. Vi deltagare kan ju inte hjälpa varandra, det blir ju fusk. Men du är programledare. Nej, jag är med. Deltagare. Jag har sett, du undrar vad jag har för... Jag lider väldigt mycket av någonting som heter blodsockerfall. För när det slår till, då måste jag sätta mig ner, för det svajar så himla mycket. Och det kan slå till precis när som helst, man vet aldrig. Och därför, bara såna här. Ska nog ta en nu, det börjar svaja lite grann här. Och, du, kan inte du bara flytta på dig så jag får sitta? Jag måste sitta när jag har fått sånt här fall. Kan du få sitta? Nej. Du sitter hela tiden ju! YOLO, Reddit, Gangnam Style. Vad ska jag säga?